mycket. Man brukar ha kamera skit på sådana här plan för man orkar med mycket. Ja. Och dra bandroller och sånt där skit med dem. Ska jag sätta fast den här? Ja. Vem bryr sig? Jag ska jobba imorgon. Va? Ja, men vissa andra har roligt. Ja, bor du i Grävlestad, eller? Nej, jag flyttar därifrån. Säg till om jag står i vägen. Riktig kubbland. Ja, men huvudsaken är att det är helt. Ja, det är helt. Ja. Du får skylla på gräset. Ja, det gör jag alltid här. Man måste skylla på något.